Välkommen till en ny video. I dagens video så kommer vi hålla på med framförallt belysning. Så att det här är väl den videon jag kanske har sett fram emot mest att få göra. Belysning är ju något jag brinner lite extra för. Så att ja, den här videon kommer bli riktigt grym. Men vi börjar videon med lite tråkigare arbeten. Lite underjobb, slipning. Det här taket var ju ganska trasigt här. Vi kan klippa in lite bilder på hur det såg ut i början. Jag har inga riktiga förebilder, men det var tejpat och lagat med lite stift och sånt. Så att jag börjar väl med att slipa ner deras skit och så har jag plastsvetsa om det. Spackla igen alla hål och så nu håller jag på att slipa till det helt enkelt. Så att jag kommer lacka den här delen sen. Det här är då taket så att det är som bara sidorna som kommer synas. Så jag kommer väl göra någon snygg naturlig skarv här uppe. Så jag kommer inte lacka hela taket, men det får duga. Det blir en riktig utseendehöjare ändå. Sen kommer vi köra lite målning och slipning av lastaren. Och så kommer vi även montera ett nytt luftinsug eller luftintag. Och sen går vi på det roliga med belysningen då. Så i den här videon kommer det hända en hel del. Den kommer nog dock inte bli klar. Men någonting som faktiskt redan har hänt är toning på rutorna. Så det gjorde ju mycket för utseendet. Men ja, vi kommer helt enkelt färdigställa mycket idag. Men dekoren och det tror jag inte kommer hinna åka dit. Och så kommer det saknas lite små grejer som galler och sånt där. Sen inredningen är ju fortfarande kvar en del att ta ur. Så att inredningen är ett tag bort innan den är klar. Vi kämpar på med det här tråkiga arbetet och så får ni vara med desto mer på det roliga med belysningen. Vi kör ett litet inhopp här från vårt andra garage. Det är här vi har kvar alla svetsar och sånt innan vi flyttar in på riktigt. Så att här håller jag på att tillverka lite grejer till lastaren. Jag har varit och mätt på hjullastaren. Det här ska bli nya hållaren till de mindre fastkopplingarna. Så att den kommer sitta så. Här i hålen bultas den in på lastaren. Och här nere ska hydrauliken sitta. Så att jag har skurit till lite delar. Så nu ska jag svetsa ihop det här så får vi hoppas att det passar. Så där, nu är de ihopsvetsade. Har de där små bitarna som jag ska svetsa här. Och det blir ju en genomgång för hydrauliken till skopfästet. Eller låsningen, skoplåsningen. Så jag ska svetsa fast den biten här. Så ska vi borra hål där sen. Så kan vi ha en sån här skottgenomföring. Och så vet jag inte riktigt nu hur stort hålet ska vara. Så det får jag borra sen och slipa till. Men jag börjar med att bara punkta fast dem så kan jag snygga till den sen. Sådär då, snabb uppdatering. Då är de här ditsvetsade, borrade och så är alla hål borrade. Jag har gjort ett lite större och så är de 9 mm istället för 8 så att man ska kunna vrida lite grann och justera in dem. Så att det som återstår nu är att måla dem där. Sen är lastaren målad till det mesta. Det som saknas är insidan, armar och cylindern samt de där. Men det jag ska göra nu är att måla insidan här. Så kan jag
är dit alla hydraulgrejer imorgon. Får vi bara hoppas att slangarna passar. Risken är att de blir lite långa, så vi får se om jag måste kapa dem, köpa nya eller om det funkar. Men det blir nog bra. Sådär, nu har vi gjort lite av det här tråkiga arbetet som vi påbörjade i förra klippet. Jag har väl hållit på med det här i helgen så att Hugo inte filmar så mycket. Men vi har väl slipat ner det mesta på lastaren. Gegga på lite färg, ganska tjockt. Det ska väl torka nu i någon dag kanske. Sen ska det ju på en ny gummiduk här. Det är därför det ser lite naket ut. All hydraulik här på lastaren är ju nytt. Nya slangar, nya fästen. Som det var tidigare hade vi en fasterkoppling för 4 uttag. Och så var ju skevfästet kopplat på 2 av de 4. Och det hade ju inte funkat på vintern när jag ska multiskopa, för då har jag 4-slangad sådan och även en plog. Så att det vi gjorde nu var att koppla skevfästet innan fasterkopplingen. Så att då stänger man av skevfästet så, och så kan man köra på all hydraulik här. Så det ser likadant ut på den sidan. Så det vart mycket bra måste jag säga. Nu är det enkelt och lite mer ordning. Sen har vi även bytt uttag här för elen till plogen. Tror jag att det är. Jag vet faktiskt inte vad det här är, men jag har bytt kontakt och snyggat till lite grann. Så att det här varit riktigt bra måste jag säga. Det är lite grejer kvar. Jag har inte rätt fäste där uppe till exempel. Och så ska jag vrida till slangarna. Men typ klart. Däcksidor. Rejält uppfräschade. Hugo jobbar på här. Däcktext lite sådär diskret, snyggt. Gjorde mycket. Sen är det ju då som vi sa tonat. Det ser lite illa ut nu för vi har inte rengjort rutorna, men det ska göras. Jag har även snyggat till lite i midjan här. Jag tror vi har några förebilder kanske. Det bara hängde ju kablar. De här kablarna. Så att det ska vi fortsätta med strax. Det blir imorgon. Då ska vi börja med all el och lysen. Så det ser jag fram emot. Det blir grymt. Även taket är ju tillbaka. Det kan vi också klippa in lite mer bilder ifrån. Om vi inte redan har gjort det. Det är så mycket olika dagar och grejer nu så jag hänger inte riktigt med vart vi är. Men det blir nog bra. Då hoppar vi till den roliga delen. Och så kör vi på med alla lysen imorgon. Det blir grymt. Så där ja, då var det dags för det roliga med det här projektet, höll jag på att säga. Ja, men det här är väl det man har sett fram emot mest. Lysen. Och ni som har sett våra tidigare videos med bland annat grävmaskinen, så har vi haft samarbete med HBA då. Och den här videon är även det i samarbete med dem. Men det är framförallt med deras egna märken Refinity och Ojampere. Så att vill ni använda samma lysen som jag eller något från deras övriga sortiment, så kan ni använda rabattkoden Albin10 på Ojampere. Så får ni 10% rabatt där. Så det är väl något jag rekommenderar er att göra. Det är grym kvalitet och vi har ju kört bland annat de här på alla våra maskiner. Och vi har faktiskt inte bytt ut en lampa har vi bytt ut, för den hade vi krossat mot ett träd. Så att så är det med det. Ja, ni kommer inte få följa med på allting för det är ganska många timmar att montera allt det här. Men grundplanen är att vi ska byta ut all befintlig arbetsbelysning mot de här. Samt sätta några extra. De har även en mindre variant som vi kommer sätta på några ställen där det är lite tight. Eller där det inte kanske krävs så mycket lyse, men det är bra att ha. Och sen kommer vi byta ut de här. Det är huvudstrålkastarna som är fram. Och det är även blinkers här. Och de är universal så man kan byta sida då, så de passar på, i det här fallet, höger. Sen har vi de här riktigt grymma, coola. De kommer vi köra framåt och de är lite gultonade. Grymt vid till exempel plogning mot snörök och sånt. Och de här kommer vi då byta ut på mittdäcksbågarna. Några är trasiga.
Vi har ju både röd, orange och även vit. Så att det kommer vi köra. Vi kommer montera in några extra såna här bakåt på kåporna på hytten. De här har vi redan tjuvbörjat med att montera till höger där. Och så har vi monterat 2 bakom. Så att då kan man välja vilket glas man vill ha. Och som vi kommer köra nu så kör vi gult fram och så kör vi rött bak. Och när det är dags för besiktning så får man byta till vitt framåt, så blir det lagligt också. Och det här är själva lysarmaturen då, som man trär igenom här. Så det här är sjukt smidigt. Man kan ju även köpa längre såna här. Jag tror vi har någon här, sån. Och så finns det någon mellanlängd också. De har reflexer, kommer vi klistra på åt sidorna. Bakåt har vi redan klistrat på. Vad har vi mer? Ja, de här är ju också en favorit. Vi har ju de här på skördaren. På sidorna och bak. Nu kommer vi köra på hytten bak och så kommer vi köra på en stege på varje sida bakåt. Och det finns ju ganska många olika funktioner, men vi kommer köra positionsljus och varningsljus. Det finns även blinker som man vill koppla in det. Och så kan man välja, jag vet inte hur många olika det är, men kanske 10 olika blixtljus typ. Så att den här är riktigt snygg, den kommer vi fortsätta köra med. Här har vi lite mer till mittdäcksbågarna. Sen har vi även, just nu på mittdäcksbågarna sitter det bara vanliga runda såna här platta. Det här är ovala, så att de passar på till exempel bågar, så blir det tätt på ett bättre sätt. Så vi kommer byta ut dem också. Så att upplägget är att jag ska börja koppla in lite grann och så får ni vara med lite grann och hoppa in lite där det passar, så kör vi på. Vi börjar med att fixa de här 2 lamphållarna. Vi filmar ju bara en sida, det blir ju likadant på andra. Här har jag, som jag sa tidigare, tjuvbörjat lite grann. Det jag har gjort där är att ta en sån här från Biltema, spackla igen den, lackera. Och så har jag borrat hål för att de här ska passa. Så att, ja, nu har jag gjort det på den här sidan, men det är så jag har gjort. Så att det behöver vi inte filma kanske. Men det gick väldigt smidigt, enkelt. Och så är det redan draget ström. Här kommer det ut ström. De tidigare ägarna hade något liknande här. Så att det är redan färdigdraget. Så det är relativt smidigt. Men jag tänkte vi ska skruva lös den här nu och den. Och så ska vi se om vi lyckas koppla in den här, om vi har så tur att det bara kontakten är på samma ställe. Annars får vi stifta om. Och sen har jag inte bestämt mig här uppe om vi ska köra med riktigt vilka ljus vi ska ha. Så det får vi se sen hur det vart. Men vi kör lite snabbmontage från när jag monterar lös det här och monterar, så får ni se hur det vart sen. Sådär, liten update. Ni har fått sett lite filmer när vi kör. Vi har fått dit bågen. Vart ju riktigt bra. Nu har vi börjat där uppe under taket. Så att jag håller på att tillverka lite fästen. Vi ska köra 4 lyktor där per hörn istället för 2 som är original. Så 1 åt sidan och 3 framåt. Så att jag har varit och mätt lite. Jag ska kapa och borra det här, så får vi se hur det blir.
Sådär, nu är det, vad är det, 4 dagar sedan vi började med lyserna. Vi har hållit på varje kväll ganska många timmar, så nu håller man på att vara lite slut. Men det var värt det, för det blev grymt bra. Som ni ser så är det mesta ditkopplat. Vi ska snart rulla ut den här och så ska ni få se lite före- och efterbilder i regnet. Det är inte helt klart. Det här är näst sista filmen. Det kommer ett till avsnitt som en avslutning. Då kommer vi köra vinyl och så inredning. Och så kommer vi även ha satt dit lite bonuslampor. Så att det är inte riktigt klart nu, utan det ska dit lite positionsljus och blixtljus. Sen ska ju såklart även skärmarna dit. Så att det är lite små fix kvar. Men vi kan inte hålla oss nu. Vi måste släppa den här filmen. Så att det här får duga för den här gången. Här har vi de flesta ljusen samlade. I alla fall arbetsbelysning. Här har vi hel halvljuslampa med integrerat positionsljus och blinkers. Man kan välja att ha vitt ljus också om man vill. Sen är det värme i den här och den här lampan. De här har vi satt lite spridda, för jag tänker att det här gula skenet kommer nog vara bra i plogning, snörök med mera. Och här har vi en vanlig arbetslampa, lyser grymt bra. De är på hela 68 watt tror jag. Så det har varit en grym uppgradering mot för original. Och så här har vi de här gummiklubborna jag pratade om. Går att byta olika glas och grejer. Sen har vi en till mindre sån där lampa som kommer sitta där fram. Och så har vi även de här mindre positionsljusen då. Så att, tycker ni att de här lamporna ser grymma ut, så tycker jag absolut ni ska ta chansen nu. Gå in och handla på Ojampere. Där har ni alla möjliga olika ljus från både HBA och deras märke Refinity. Så att uppge koden Albin10 där, så får ni 10% rabatt. Det är ju galet bra timing nu inför hösten och vinterns mörker. Så att det är väl lite det som har varit tanken med det här projektet också. Och hinna få klart det här nu så att jag kan ge den här koden till er. Sen kan jag även säga att säkringar, just nu sitter alla, de där är på en säkring och de här är på en och så bakåt. Det vi kommer göra sen är att dela upp ljusen där uppe så vi har 2 olika knappar. För att nu var vi tvungna att fuska lite. Vi har fått öka säkringen 5 ampere bara för att kunna visa er. Så att det är någonting vi måste göra och fixa till. För det går ju inte att köra på för små kablar helt enkelt. Men nu ska vi sluta snacka och så ska vi ut och köra lite före och efter. Tyvärr så är det ganska dåligt väder, men jag tror att man kommer se en grym skillnad ändå. Steel giants answering nature's call.